Ja, den filmar nu. Jag ska berätta om en idé till Jägarna 3 där Edita och Lennart Jäkel, Edita och Rolf Lassgård hade åkt till Filippinerna och var ett kärlekspar. Och så första scenen låg de på en strand och älskade. Aha. Och med Lennart Jäkel genom bananplantagen, sotig och jävlig. Han har överlevt explosioner i Norrbotten. Han har bara skete i munnen och sen startar jakten. Det låter ju perfekt. Det är bara att sätta igång. Det behöver vi.